skrämmande. Så var det lite läskigt också. Mm. Han har en liten hjärna i. Åh, oh, han kräktes typ. Bebisar kräks ofta. Nej, han tog upp en sten i munnen och spottade ut. Oj, han sprang igenom den. Oj. Det var spännande. Hur är du? Skvätter du på mig, va? Det här var det. Han vill ta sats och hoppa i. Jag vet inte riktigt vad han ska. Ladda. Jag tar bort handen nu. Nej, varför skulle jag ta bort handen? Nu vet han vad det är. Ta bort handen nu. De andra kycklingarna undrar vad han håller på med. De hänger inte riktigt med den där farten. Nej. Och de fattar inte att man ska hoppa. Ja, ljus igen. Snart hoppar nu allihop i. Jag hoppas att de inte gör. Jag tror inte han ska bada ungen nu. När han prövar det där. Jo, han ska bada mer. Titta, han lägger i. Han lägger i massa skräp och sånt. Den där kycklingen är knäpp. Det är det vi har sagt hela tiden. Kolla vattnet vad han har gjort. Det är svårt att hinna med att filma när han flänger runt sådär. Som en liten motorsåg. Nu ser inte ens jag. Var är han någonstans? När jag tappar bort honom. Där. Brorsorna tror att han är knäpp. Ja. Oh. Oh, han fattar inte att de inte fattar hur kul det är med vatten. Mm. Kom igen nu, det är jättekul. Släng den på en kyckling. Han spottade ut en sten.